Vad är det egentligen att känna? Det handlar avsnitt 57 av Fasciaguiden om. Tidigare har vi pratat om att synen går att koppla till ögonen, lukten till näsan, smaken till munnen, hörseln till öronen. Men när det kommer till känslan så är det inte lika lätt att begränsa och avgränsa det. Känseln är ju mer än bara huden. Det är också hur det känns inuti kroppen. Hur det känns. Det är även min förmåga att känna på saker. Det är liksom gränssnittet någonstans mellan mig och mina medmänniskor. Och När man börjar gräva i vad känsel egentligen är, då inser man att det här är en nyckel till att faktiskt börja förstå vår kropp och vad det innebär att ha en kropp och vara i en kropp.